Jag tycker om Trump. Varför inte prova något nytt? Det är likadant här i Sverige. Men om du, måste om du prova släpper in honom i Mellanöstern så kan jag lova att det blir fler invandrare till Sverige. Det kommer ju bli kaos. Men Sara, Rubio vill sitta ner och ryska flygplan i Syrien. Han vill förbjuda abort för kvinnor som är våldtagna. Jämfört med honom, som ser ut att vara seriös, så är den här galningen mer rimlig. Han är mer till vänster i alla frågor. Men det här konstanta kriget mellan Östern, förstår ni inte det? Det är det som har orsakat problemet. Jag tycker att vi ska ha en aktiv roll i Mellanöstern. Det är som Obama gjort, vi driver tillbaka. Låt oss vara i fred. Ursäkta.